Minecraft fast enda block. Vi är tillbaka hörni och idag ska vi försöka ta oss till slutet av One Block. Vi har alltså tagit oss hela vägen från liksom gräs till nether och idly och nu är vi på typ desolate land. Alltså vi har tagit oss igenom många, många teman. Här får man väldigt mycket diamanter så jag tror fortfarande att the end är på väg. Och wow, oh, nej, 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 nej. Det är två stycken också, kom igen. Jag tror att det kommer vara en enderdrakeboss där, förmodligen. Men nu har vi såna här på språng igen. Åh, jag vill verkligen inte om de här. Och nu sprang jag liksom ifrån dit jag skulle egentligen. Jag skulle ut i min arena liksom. Alltså det är en hel svärm där borta. Som tur är så har jag gott om pilar så vi kan ta och skjuta bort de där som spånar dem i alla fall. Och jag vet inte vad de heter men det är någon sorts illager. Och sen har vi då alla små flygande grejer. Vänta, det är en till lyste. Nej men... Åh, oh, du droppade en sån där! Men hallå, kolla! Strider är tillbaka! Hörru du, vad gör du här? Och det är också att de här nu försvinner efter att man liksom besegrar deras ägare, eller vad man ska säga. Bort med dig! Ah, kom igen, de här är så jobbiga. Men då har vi alltså en respawn... sån där respawn-grej. Det är ju superbra. Vi tar en snabb reträtt här i huset. Det är en kvar, tror jag, eller? Eller inte, det var Sean. Och brukar du kolla på det jag gör här på YouTube och har ännu inte gjort det, glöm då inte att prenumerera på kanalen, stansa på ringklockan. Det är helt gratis och så supportar ni det jag gör här på kanalen. Tusen tack till alla er som gör detta. Men kolla, odödligaste totem. Då kan vi ta och hålla i den så länge. Sköld är såklart väldigt bra beroende på vad man ska fightas mot. Men den här är alltid bra i nödlägen. Så vi borde definitivt ha den i hotbar. Vi fick två stycken. Underbart! Det är som extra liv helt enkelt. Och så har vi också fyra diamanter, yes! Jag tror vi kommer få mer och mer diamanter här för vi måste få full diamantarmor inför end. Om det nu är så att end blir det sista, vilket jag tror. Det vore väldigt konstigt om det inte var det. För både namnet och stilen och allt det där passar ju perfekt liksom som sista temat eller vad man ska kalla det för. Åh nej, åh nej, oh! Åh! Oh. Järnskelett, absolut. Tjena hörni. Jag gissar att det kanske är så att det kommer mer illagers i så fall om de spånar i det här temat. Men vi gör så här, vi tar och kopplar upp alla, eller kopplar iväg alla hästar. För nu springer de liksom hejvint här omkring. Och sen Strider, du måste hem igen. Alltså du fryser ju ihjäl här ute. Det här är inte bra för dig. Hörru, varför springer du inte mot portalen? Du ska in i portalen. Jag vet att du vill vara här, du är jättegullig men du måste hem. Åh. Oh. Det är okej, okay, katten. Han mår bättre i sitt hem i Nether. Vänta lite! Oh, nej! Mina villagers, de är borta! Oh, jag visste att de skulle kunna bli besegrade av dem där. Jag hoppades på att liksom alla mobs som kom skulle inte attackera mina mobs om det inte var så att jag stod i vägen. Men uppenbarligen hade jag fel! Det är klart att villagers vill mörda villagers. Men kolla in det här, vi får massa concrete nu. Eller concrete powder. Så då kan vi bygga med det i framtiden. Men gud, nu kommer ännu fler skelett. Det är som en liten trio som alltid spawnar. Jag vet inte vad er deal är, men sådär, bort med er. Oh! Yes! Okej, okay, villager spawn ägg. Bra rödbeter och vallmo. Ska vi lägga ut villagern? Jag vet inte om det är bra eller inte. Okej, okay, det blir också rätt sak då. Svepande svärdsägg 2. Oh, vi måste ha det. Det måste vi ha. Men vi har bara tre smaragder. Oh, vi behöver en till bibo. Men om vi gör en zombie-bibo och så använder vi ett guldäpple. Och sen tror jag man behöver en potion, va? Det är väl så här health potion. Vi har inte ens gjort en sån. Vi måste fixa det såklart. Bryggställ. Boom. Då tar vi och... vi kan lägga det här inne, för jag kommer inte brua så ofta. Här är köket, så. Så vi kommer behöva en splash potion of weakness. Och det här kräver lite olika ingredienser som fermented spider eye. Så jag måste vänta tills natten kommer för att få spindlar. Men jag bör väl göra en liten, ett litet område kanske för att fler ska spåna. För nu är det bara så att de spånar... de spånar inte ens där. Jag tror inte vi har något ställe för mobs att spåna på. Och många av er har sagt att jag borde bygga en mobspawner. Jag kan väl försöka. Så får vi se om det blir något användbart. Helt enkelt. Jag antar att vi kan bygga det bakom huset helt enkelt. Så vi måste bygga utåt en bit så att det inte är ljuset och sånt. Och sen ska vi då ta och bygga upp och bygga en liten spånplatta. Och jag kommer förmodligen behöva googla upp liksom hur man får bra spawning. Hur högt upp de ska vara och så vidare. Jag kan inte riktigt minnas att jag byggde en mobspawner senast. Så det här blir en intressant upplevelse.
Det här blir ju extremt makeshift. För det första så blandar jag material för att jag inte har jättemycket material. Och sen har jag faktiskt inte följt en tutorial, utan jag har sagt upp lite om hur mouse spawners funkar. Det gjorde att jag gjorde en 22 block hög för att ungefär den höjden ska skelett överleva. För jag tänker att skaffa sen looting, då kan jag få mer genom att slå dem själv. Och sen så har jag i princip bara utgått från bilder jag har sett, så jag vet absolut inte om det här kommer funka eller inte. Men vi lär ju ta reda på det. Okej, vi har tyvärr bara hunnit fixa en spånplatta, och egentligen kan man ju täcka för den här så blir det liksom mörkt här hela tiden, och det är väl tanken. Men jag är lite mer på språng för att jag vill bara ha spindelögon, så vi får se om det här funkar, om det gör något, och om inte då får jag nog bara prova på att ta bort ljusen där borta typ. Okej, så den funkar ju, det är bara det att alla mobbar där nere, men det är förmodligen för att jag är här uppe liksom. Och nu har vi också en enderman. Oh nej, jag vet inte om den klarade sig. Jo, det gjorde den. Vart är du? Där är du. Du är inne i mitt hus. Vad gör du här inne? Så, nu får du gå ut. Hörrni, vi har spindlar. Okej, då funkar den på sätt och vis. Vi ska ta och göra en liten snabb väg upp här så att jag kan ta mig in. Men det här lär ju också vara en ganska farlig plats nu. Hallå? Wow! Oh nej, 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 nej! Oh, kom igen! Tusan! Oh, jag fick vad jag behövde, men den sprängde inte så jättemycket i alla fall. Alltså, en spindel, en zombie, en creeper, ett skelett. Vi tar och hoppar ner. Oj, pang, pang, boom. Oh. Det är faktiskt riktigt bra. Knuffa inte ner mig, är du snäll? Så, då har vi gjort oss med dem. Och vi har fått det vi behövde. Vi har fått spindelögon. Socker, öga, svamp. Då har man en gäst spindelöga. Då ska vi sätta in lite brännpulver med den där. Och då borde de här bli till weakness, som vi har gjort rätt nu. Och sen lägger vi till gunpowder. Och då borde vi ha flash potions of weakness. Och nu är det creeper. Men kom igen. Åh nej, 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 nej. Du är inte välkommen in. Du är inte välkommen in. Du är verkligen inte välkommen in här, snälla. Oh, tack. Det är faktiskt precis det jag behövde. Då stoppar vi in den. Och där har vi det! Yes! Okej, då ska vi se om det här funkar då. Så vi ska spåna ut en sån här. De brinner ut under löv, va? Bra! Och sen weakness på dig. Okej, varsågod. Kan du bara käka den här? Oh! Det där var ett högt ljud, hör du. Jag har sänkt det i videon såklart, men alltså det där var erbedövande. Men okej, då ska vi bara vänta här i 3 minuter ungefär. Och sen har vi en ny villager så vi kan sälja pinnar till. Jo, silverfiskar. Nej, nej, nej. Oh! Vad är det här? Rare chest, ja! Genomträngande 3, styrkpotion, guld och skelettskalle. Den här måste hänga upp på väggen hemma. Vi gör det precis där. Zombie doktor, ja! Välkommen! Och du får också extra pris här så vi kan köpa ännu fler emeralder. Eller ja, byteshandla till oss. Vi köper dem ju inte. 14 stycken, okej. Okay, hur mycket kostar den här? Det var 28. Oh! Du har inte slut nu, va? Jag vill ha mer, gärna. Alltså, han har hur mycket smaragder som helst. Det här är ju underbart. Kom igen, mer. Ja, där tog det slut. Men vi har 30 stycken. Då behöver vi bara hämta ut en liten bok. Lagning! Vänta lite nu, bytte den plötsligt? Lagning, det är svinbra. Men jag behövde ju svepande svärdsägg, hör du. Ja, jag klagar inte. Lagning är grymt bra. Det lägger vi direkt på vår picka. Vi har prick 3 stycken järnblock, men vi behöver ju 4 stycken till järn, så jag hoppas att vi får det här. Jag menar, det borde vi kunna få. Vi har fått lite järnårs här och där, så... Ja, lite till hade varit väldigt schysst faktiskt. Oh, nej, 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 the monster party! Oh. Okej. De flesta faller ner så tur det, men... Åh nej, nu är det också växlar. Och den där är jätteläskig. Nej. Nej. Inte fler sån här, Nej. Stopp. Aj. Okej, jag är riktigt illa till. Men jag måste besegra den här snubben. Okej, nej, vi sticker. Det här är inte bra. Tänk om de besegrar mina villagers nu. Stopp, i lagens namn. Eller det finns väl inte mycket till lag på den här ön. Det är min ö. Så det är jag som bestämmer att inte få vara här. Okej, hur mår byborna?
Nej! Okej, vi förlorar ena. Åh, oh, kom igen. Då måste vi rädda andra. Jag har bara en kvar. Och då förlorar vi såklart den som hade lagningsboken, så vi får bara en bok. Alltså. Monsterparterna, de är jobbiga, men det ska vara någon utmaning, så det är det de är till för. Så tur fick vi en ny odödlighetstotem, så det var inte så slöseri med det där faktiskt. Och jag tyckte att det gick effektivare att göra så än att liksom bara hänga runt och vänta. Så då har vi bytt om med den där. Boom! Då har vi i alla fall gräset klart till den första delen. Alltså det finns inget värre än en creeper vid kistorna. Alltså, ja, det har hänt mig en del gånger att creeper springer upp allt liksom. Och det är inte kul. Här, vi får lägga till en dörr där. För jag märker att det är många mos som kommer rakt igenom här. Åh, den där var nära hörni. Den där var riktigt nära. Så, alltså, charge creepers är inte att leka med. Det tror jag att de verkar ta lång tid att sprängas, för då hinner man liksom rusha undan. Nu har vi tillräckligt med järn och då kan vi ha klart vår anvil. Fråga dig nu, ska jag välja svärdet eller pickaxen? För nu kan jag inte få en till lagningsbok, så det är ju lite av ett problem sådär. Jag tror vi tar svärdet nästan. Eller, ja för sig. Nej, vi tar pickaxen. Eller, ja, jo, vi gör det. Min tanke är att det här är min enda nedrätt sak, men jag använder ju pickaxen mycket mer. Alltså, det ser man ju direkt på livet och allt det där. Så jag tror att pickaxen kan behöva det. Men, vi gör så här att vi craftar en anvil, och så sätter vi ut den där. Och så sätter vi lagning på pickaxen. Tyvärr hade jag inte något roligt namn att döpa den till, så den får nya sig sådär, helt enkelt. Åh nej, inte fler såna här. Bort mer. Nu är jag trött på era fasoner och allt det där. Och bort med alla de här. Oj. Ja, där kommer trion igen. Tjenare. Jag gillar att de överbrockar varandra också. Åh, oh, igen. Wow. De här verkar verkligen gilla min ö. Skapelsägg för piglin. Och potatisar. Ja. Äntligen. Okej, okay, vi gör så här. Vi måste riva bort allt vete. För potatisar är mycket, mycket bättre. Enligt mig. Ja, bort med alla små seeds här. Nu behöver vi inte er längre. Så, lite finare också med sirener här. Oh, yes! Okej. Okay. Wow, förtrollning, lapis. Den här vill att vi ska enchanta helt enkelt. Och sen då. Om 100 sekunder, då kommer vi få se om det faktiskt är the end. Vänta, jag har ju tillräckligt för att göra en till netherite. Det var guld som fattas, va? Okej, men det har jag också nästan tillräckligt av. Då sa 3, 2, 1. Yes! You reach phase 10, the end. Ancient powers rise as the dark void collides with your world. Oh, här har vi det. Och det börjar såklart bli lite endstone, vilket tar väldigt lång tid att mina. Jag tycker att vi ska uppgradera till netherite. Och jag förklarar mig nu att de här funkar tydligen som gravel. Så antingen droppar de blocket eller får man gold nuggets. Och vi behöver ju bara gold nuggets till en till ingot. Så det är bara att hålla på så här ett tag. Sen craftar vi ihop en sån där. Och blandar det med vår netherite. Boom. Perfekt. Och så tar vi och blandar ihop det med vår pickaxe. Så, ja men grymt, då kommer det gå fortare och den kommer hålla mycket längre, vilket är perfekt. Aha, endstone bricks får vi också. Den har börjat lite smalt här, så jag vet inte om vi ska få typ chorus plant eller att endermän ska börja spana. Eller så blir det sådana där små endersniglar, eller just det, shulker boxes. Okej, vi har lila block på ingång, tjena tjena. Sådana här purple block, precis. Okej, japp, det var sådana sniglar. Vänta, tog det sönder min armor? Ja, då tog sönder min hjälm. Hörru, jag fick precis en diamant och det betyder att jag äntligen kan fixa en diamantmagrustning. Jag kommer dock... jo, vi tar oss ett på oss där. Jag tänkte att vi kan spara till senare, för det brukar ju gå sönder relativt fort. Men det är lika bra på sig så att vi liksom använder det. Och, jep, det kommer endermen. Jag tycker dock att vi skippar fighten mot dem, för jag har tillräckligt med enderpearls redan och de är ganska jobbiga att fightas mot. Okej, nu har vi en hel svärm av såna här. Vad kallas de här för nu igen? Jag har totalt glömt bort det. Ajajaj. De är faktiskt lite skadade, så jag får lite försiktig. Skapelsägg för byteshandlarlama. Okej, tack så mycket. Jag har inte tänkt på att de är annorlunda, för de despawnar vad jag vet. Eller hur? Men alltså, de är en egen kategori egentligen, för de är ett helt eget ägg från andra lamor. Det är ganska intressant, men det är förståeligt alltså att de är en egen entitet på det sättet.
Hörrni, jag hörde... Jag tror jag hörde en kjolker precis. Vänta, va? För det går att komma ut här och så teleporterar den bort direkt. Jag möttes av det i så fall. Hörrni, den är liksom... Det är närheten. Är den under världen? Vänta, det här är jätteskum. Jag ser verkligen ingenstans nu. Vart är kjolkern? Vad konstigt. Det lät verkligen som att det är en kjolker här omkring. Oh! Yes! En T-Rex-chest med flamma och eldresistans. Jag hade hoppats på lite coolare grejer, men jag tackar. Nej, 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 nej. Okej, vänta, det verkar mest vara sådana. Och Endermans. Och där är en kjolker! Okej. Åh, herregud och mycket. Men det är inte alls lika farliga saker nu. Det känns superskönt. Det är mest de här sniglarna som är jobbiga. Endermice! Just det, det är så ni heter. Små Endermice. Ja. Jag menar, Endermans verkar inte så arga på mig, så det är bokstavligt talat bara de här och shulkerboxen. Och den här shulken vill jag definitivt besegra. För jag kan väldigt gärna behöva lite sånt här. Åh nej, nu gick min armor sönder. Kom igen nu shulken, kan jag få dina skål, tack. Nähä, jag fick bara XP. Jag hör fortfarande att det är en shulker i närheten, så vi kollar här under. Där! Det här ska gå att lösa, det är bara att gräva upp dig. Nej, nu stack den skart. Jag grävde precis på blocket. Där är du. Oh, okej. Okay. Han sitter alltså på golvet och väntar. Om vi gräver typ där. Nej, jag ser inte. Där har vi dig. Oj, oj, oj. Alltså, det här är jobbigt, hörni. Att ha en kjolker under golvet. Kan inte du bara gå upp, är du snäll? Det vore väldigt trevligt. Ja, jag kommer inte ens få de här delarna. Ja, den droppar inget ändå. Okej, okay, då är det bara att reparera golvet. Okej, okay, jag var tvungen. Gud, de är så mycket enklare att bara knuffa ner. Okej, okay, jag ska skaffa en smoker här som nu ska koka mina potatisar. Och sen borde vi förmodligen också skaffa en blast furnace. Vänta, jag fick drakeld precis. Jaha, tack så mycket. Varför inte? Please fixa det. Akvariet reparerat. Desolated lands. Och sist men inte minst har vi The End. Och därmed hörni har vi lagt till alla olika faser förutom då tutorialfasen i museumet. Alltså kolla in det här. Det var en lång parong man kan springa ner för och kika liksom. Härligt. Pigstep! Okej, vi måste dra in fåglarna och prova på att dansa lite grann med den här. Alltså, kolla in det här. Vi har bara papegojor hela vägen upp och sen boom! Ja, det var en som dansade lite. Hörrni, ni måste komma lite närmare här kanske. Sådär, nu är det fest här Emma. The end is near. Och där har vi den! Wow! Okej. Okay. Som jag trodde hörni så verkar det så att Enderdraken blir det sista. Men som jag inte förväntade mig så kommer alltså en portal och uppgradering också om 110 sekunder. Men vänta, så vi ska alltså in i The End. Jag var rädd att den skulle spåna här, vilket är tur att den inte gör det för den hade ju sabbat allt. Men vi ska ju ner i The End. Tydligen. Och nu får jag till uppgradering strax, men vi gör så här, vi tar och gräver ut portalen. Då är frågan om det blir en oändlighetsfas här efter. Om 3, 2, 1. You reach the afterfaces. The infinite block pulsates with strange energy. Vi får bara liksom oändligt med block här efter, så vi kan fortsätta. Så skulle den här videon nå 4000 likes, då vet jag att ni vill se en till säsong av One Block. Och då kan vi antingen fortsätta här. Men nu fick vi precis en rare chest som jag slog sönder. Whoops. Och den gav oss... Ja, vad gav den oss nu då? Massa guldäpplen och grejer. Oh! Det är bra att vi fortsätter mina lite grann här innan vi drar in i den här, eller The End. För vi måste vara redo för fighten sen. Så vi öppnar portalen och drar in! Oh, Enderdraken. Och tur att du spånade här nära, för annars hade jag slösat all min jord på det här. Det här är liksom upp till bevis, för allt vårt hårda arbete nu har ju lett upp till den här stunden, till slutet av det här. Oj, oj, oj. Ja, det gäller att vi inte gör några endermän arga. Jag hade ju kunnat ta med mig en pumpa, men struntade jag i det. Det är bara att börja spränga ner allas vårt torn. Okej, det där var nära. Det där var för nära. Oh!
Det där, okej, okay, wow, det där var läskigt. Jag har inga fler sådana där med mig. Åh, okej. Oj, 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 oj. Det där var för nära. Det där var alldeles för nära. Så där, inga problem. Hej då, draken. Hej då.